Okej, då var det dags för min första inspelning. Jag tänkte presentera mitt bygge, The Brincourt Manor Assault, om D-Day och de amerikanska fallskärmsjägarna som gör anfallet mot de fyra 105 mm kanonerna i Normandie. Jag har inte gjort film tidigare, så att ni får ta det som det är. Vi börjar med en liten rundvandring. Här är det sett från den sidan där de andra kanonerna finns. Här är tysken jag gjort som springer i vattenpölen. Den är inte helt klar, men en bit på vägen. Här har vi en tysk tillfälligt uppställd. Här ser ni skyttegraven som leder mot de andra två kanonerna. Här har ni den kanonen som då är ännu omålad. Återstår lite arbete med att pimpa den med små detaljer. Bunkern, ledningscentralen där Kapten Winters hittar kartan. Här har ni de sandsäckarna som jag har gjort själv. Upptäckte att det var väldigt mycket bättre än att montera eller sätta dit färdigköpta sandsäckar. Det går ju inte att jämföra. Det här blir riktigt bra. Ganska lätt också. Här har vi då bunken med våningssängarna som jag gjorde själv av papper, lera, tjock ståltråd. Tysken som blir skjuten. Den krossade ölflaskan han håller och ölet som skummar. Och så har vi Winters där bakom. Bunkern är ju ganska mörk nu. Jag har ju planer på att installera belysning för att se alla detaljer. Jag la ju på lite grus och växter på taket här som jag tyckte blev rätt okej. Växterna är mycket riktiga växter, men även de jag har gjort själv här som är riktiga grenar och som är nors. Sånt här foliagematerial. Som jag har preppat lite med småsaker. Tycker jag blir helt okej. Här ser ni skyttegraven. Som jag höll på med rätt länge. Amerikanare som avancerar framåt här. Ja, det ska ligga någon död tysk. Han visste jag inte låg här nu, men han ska vi snygga till lite. Men bygget har ju gjort. Det finns mycket intressanta fotovinklar som ni ser här. Om vi nu bortser från den här fula tysken som vi kan plocka bort. Var inte riktigt med i manus och ha han där. Sen har jag ju börjat experimentera här med kamouflagenätet. Som jag har gjort av gasbinda. Att klippa ihop delar. Men det är långt ifrån klart här. Den är ju alldeles för stel. Den ser ju inte verklig ut just nu. Men det är en bit på vägen. Här ser ni det kanonvärnet som börjar bli klart. Jag har vädrat och fått till kanonen hyggligt. Ni ser ju även den sprängda pipan här. Ja. Även här egna hemmagjorda sandsäckar.
Sen det senaste här, det är ju med den här ammunitionen till kanonerna som jag hittade, det här Pricer-kittet. Som jag tycker blev bra. Det här är inte färdigt. Det ska ju snyggas till och ja, jag har inte riktigt bestämt hur det ska ligga än. Men det är en bit på vägen. Och sen inser jag att jag måste lägga på matt klarlack på ammunitionen och så. Den blänker alldeles för mycket. Men det är sånt som vi tar i slutet. Här är kulspruteskytten jag gjorde för ett tag sedan. Med mynningsflamma och att det ryker från där tomhylsorna kastas ut. Ja, det blev sådär. Men det är roligt att experimentera. Jag snyggar nog till mynningsflamma lite sen i slutändan. Här ser ni också den ammunitionsupplaget de har med det välvda taket. Vi ska se om vi kan ta en titt där inne. Nu är det mörkt och det är träd i vägen och jag kan inte längre lyfta på taket här. Ja, det var svårt. Men hur som helst, det kommer inte att hända så mycket där inne utan det är lite lådor och så. Kanske att jag lägger in belysning där med. Ja, här ser ni skyttegraven. Ja, den var riktigt rolig att göra. Jag tycker den gör mycket av bygget. När den leder liksom genom hela bygget. Och ger upphov till mycket intressanta möjligheter till bra fotografier. Och jag tycker det ger en schysst effekt när amerikanerna springer i skyttegraven också. Ja, där ser ni lite in i ammunitionsupplag. Ni ser en vass kant där. Det här ska ju snyggas till såklart. Nedgången här. Ja, jag tycker den blev okej. Okay. Sandsäckarna blev väldigt bra. Ja, naturen börjar arta sig som ni ser. Naturen tycker jag är väldigt rolig att göra. Det är mycket av behållningen. Och sen inte minst fotograferingen. Och jag önskar jag hade mycket mer tid till att sitta med det här, men tiden är knapp. Så det blir vad det blir. Ja, vänner, det var så långt min första inspelning. Ja, hoppas ni tyckte det var okej. Ha det bra så länge. Tack, hej.